Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video så är ett samarbete med EA och vi ska köra Knockout City. Det här är ett spel som går att köra på PC och då kan du ladda ner på Steam eller Origin. Du kan även spela spelet på Xbox, PlayStation, Nintendo Switch. Allting som ni ser på skärmen just nu, där finns spelet att köra. Det är även cross-platform, så kör på dator kan du köra med någon som kör på till exempel Xbox. Så det är väldigt, väldigt nice. De har även ett event som heter Block Party mellan 21 till 13 maj. Och ni hittar även spelet länkat i beskrivningen. Så längst upp i beskrivningen, klicka in där på länken för att komma direkt till Knockout City. Men jag tänker så här, vi hoppar rakt in i videon. Cageball. Yes, vi gula laget. Ah, yeah. Okej, passa. Spelar vi runt bollen lite här nu. Aj. Jag dog. De vill inte vänta på vårt passningsspel. Nej. Och jag hittar den bollen. The special ball. Vi måste springa ihop alla tre så vi försöker göra en bomb. Ja, nu. De kastar två, vi kastar samtidigt, nu. Oh nej, man kan inte. Åh, jag tar min tro. Ja, nej, han dodge. Jag taggar 100. Nej, 100. Jag taggade ett liv. Okej, jag dog, men jag tror jag fick han. Ligger nummer 4 någon, kom igen boys. Åh nej. Okej, jag fick inte han för vi har 0 poäng. Jag hoppade in i tåg. Jag passar dig. Jag har en boll här. Pass. Här, led. Här kör. Så där, nu flyger han upp i luften och då kommer du kunna ta damage från. Oh, du fick killen. Double. Let's go. Men jag kan hålla mig här. Kasta ut han. Yes. Snyggt. Okay, du flyger upp så får du se om det är någon i närheten. Här är jag, passar. Jag fick en. Snyggt. Double. Nej. Yeah. Nice. Okay. Go, bomb time. Jag kastar ut en grabb. Du kan styra som bomb. Nej, vill du ta upp mig också? Jag fick en. Mm. Ta upp mig. Let's go. Nej. Åh, nej, han fick mig. Hjälp. Kom. Lugn, jag har det. Åh, de dubblar mig. Okej, nu jäklar. Vänta, vad? Nej, jag landade på toppen av den där. Nej, vad otur jag har. Här, håll mig. Nej. Bombs away. Nej. Okej, vi får inte dö en enda gång till. Då förlorar vi den här rundan. Igen. Rulla. Och till er som inte kört Knockout City tidigare, man kör... Okej, vi låser dem där. Det är först en till två vinster. Två runder ska man vinna för att vinna hela matchen. Och då är det först en till 10 poäng varje runda. Som ni ser här, den blåa pluppen, det är deras vinst. Och vi måste vinna de två sista runderna om vi vill vinna nu. Om vi vill vinna nu. Klart vi ska vinna, man. Här. Gör du. Yes. Okej, jag passar där. Okej. Aj. Åh, någon fick mig. Jag taggar han. Aj. What? Han. Så vad? Okej, vi ligger redan under. Det här är inte bra. Längt. Okej, jag måste hitta en boll här. Yes. Yes! Hur slås man? Kontroll. Okay. Nej, jag räcker ta bort. Yes. Nice. Åh, oh, den till. Jag taggar den också. Snyggt. Här passar. Jag taggar den. Nej, jag fick inte. Nej, han fick mig. Jag taggar. Nej. Jag kommer. Jag har det. Snyggt. Blue team takes the lead. Ja, hjälp mig. Han håller mig. Nej.
Ja! Oh. Ah, vilket spel jag han kör alltså. Aj. Aj. Ja, ah, där dog jag. Okej, okay, det var ändå en bra rumba. Eller, ja, ah, omgång. Tills jag dog. Okej, okay, här, ta upp mig. Snyggt. Nej. Going for the kill. Boom, jag fick han. Nice. Jag tar upp mig igen. Håll mig. Okej. Okay. Aj. Aj. Hej, du kan ta mig som boll. Kasta den på honom bara. Här. Bomba. Åh, oh, yes. Så fick jag fel. Okej, okay, nu ska vi sikta här. Den här rör sig för mycket. Jag fick en. Ja. Oj. Tack. Hej. Åh, oh, nej. Det är kaos. Aj. Jag fick en. Jag fick en. Okay. Och jag har den starka bollen. Aj. Nej, vad gör jag? Aj. Hjälp! Nej! Båda är 1 HP. Alla 3 är 1 HP. Okej, okay, nu börjar det närma sig. 5-8 står det och de leder. Här passar. De är längst bak här, 2 sekunder. Okej, kom här. Skruva runt. Kom här. Vad fick han i sån där? Ja. Han flyr. Nej! Oh my god, och så får han mig också. Nej. Okej, dö inte. Okej, vi måste teamwork nu. De ett till poäng så vinner de. Okej, chilla, var kör ni? Vi måste samlas. Men Jocke, du måste ta det lugnt, du har 1 HP. Nej, du får chilla galet. Oj. Det var tåget. Tåget. Okej, det är lugnt, det var första matchen. Men jag tänker så här, vi hoppar in i en till match och så drar vi hem vinsten nu. Nej, det där var lite uppvärmning bara, så där. Lite uppvärmning. Okej, du kan passa bollen. Vänta, ta upp mig. Ja. Snyggt. Vad är de då? Nej, vänta, kasta upp mig så får jag se var som är. Ja, de kommer här. Okej, okay, kom igen. Boom. Nice. Full träff. Gold. Ej, de sa att det blev gold team. Jäklar. Han är död sån här. Kan någon fånga mig? Nice. Okej, okay, det är då. Jag får han. Vänta. Nice. Snyggt. 3-0. Aha, så AFK där borta. Står han? Ja. Kan vi... Ah nej, nu gick han. Ah, där den. Kan han fånga mig? Jag kan. Oj, vad hände där? Oh my, jag tror han kastade en boll på oss. Jaha. Åh, nej, det var så dålig kast. Nej, jag kan ta upp dig, Void. Ja, här. Gud, jag fick han. Jag har ingen aning var sån här, men jag kastar upp dig. Ja, han i... Där har vi han. Död. Vänta, what? Jag dog? Eller va? Nej, jag håller någon. Ja, det är jag. Åh, oh, du tog upp mig. Det var därför, jag fattar ingenting. Okej, okay, där dog jag. Ganska hårt. Riktigt rejält. Dock, det står 8-1 till oss. Jäklar vad vi slaktar den här matchen. Den här rundan rättare sagt. Vi har inte vunnit än. Jag vill ha den där. Ja, nej. Aj. Aj, jag dodge. Jag fick han. Sen dodge en boll och så kom det ännu en tredje boll på mig. Här, jag passar. Ej, snyggt. Let's go. 8, nej. 10-4. Inte illa. Första rundan avklarad. De är 3, eller? Ja, de är 3. Jag vill ha den här. Yes, jag fick den.
S. Eller taggan. Jag taggar. Jag ramlade ner. Nej! Jag ramlade ner och dog. Jag fångar mig. Okej. Här, jag passar. Jag har den. Ja, jag får den. Snyggt. Nej, ta upp mig. Ja. Okej, jag kanske... Nej, jag tänkte jag kanske får double, men nej. Jo, det fick jag. Jag fick en minut till double. Aj, aj. Aj, jag ramlade ner igen. Snälla, nej! Jag ramlade ner igen. Okej, nu jäklar. Nej, okej, jag tänkte... Om de skulle vara lite närmare skulle jag kunna få triple där. What? Var ska man ifrån? Oh, du är nummer 64. Är det uppe? Aj. Jag behöver typ lite backup här. Ja, vi kommer. Okej, jag dog. 4-7, de håller på... Åh oh, nej! De håller på att vinna rundan. Här, passar. Nice, jag fick han. Pass tillbaka. Fick han. Nice. Passar. Du kan ta upp mig. Eller ja, kanske inte. Oj, det där var inget pass. Oj, ja. Nu ska vi se här vars de är. Boom, fick en. 8 lika. Ah shit, okej, vi får bara inte dö nu. Vi får ta det lite lugnt här. Aj. Den bakom den här, så... Vill du kasta på dig? Passa på dig, passa dig. Snyggt! Eller gör du... Nice. Ah, han fick mig. Okej, en till kill! Nej, 9-9! Okej, dö inte nu. 9-9! Nej! Åh! Aj då, det där var extremt nära. Okej, nu är upp till sista rundan som avgör om vi vinner eller inte. Passa, du kan ta upp mig. Vad fan? Men. Oh shit, vad hände där? Ja, det var ett rör precis ovanför. Ja, det är kanske OP ibland om man är nära någon, typ inomhus eller något. Ja, det sprängs direkt liksom. Ja, exakt, det är det jag tänker. Okej, nu, snyggt, fick jag en. Fick två. Ej, let's go. Jag kan få en snart. Vart är den? Passar. Jag passar man. Aj, jag dog men jag tror jag fick en. Ja, jag fick en också. Jag fick ett hjärta på någon. Så, nu är det så här. Dragan. Nej. Oh. Lägg upp höv bakom. Aj, han fick ut mig. Oh, shit. Ja, jag blev shit on. Jag blev riktigt körd alltså. Jag ska se här. Oh, ja. Nej, jag fick inte den. Jag studsade på väggen. Nej, kan jag få bollen? Nej. Va, jag tryckte ju... Det är en boll som hoppar på den där. Jag dödade. Yes! Ta på mig. Åh nej. Nice. Vänta, jag kan få double. Nej, jag fick en. Vars är han? Det här är många bollar. Jag fick en. Så ja, en till kom in. En till. Yes. Där har vi vinsten. Så ja, bra spelat. Let's go.
Jag vill inte säga easy, men easy. Easy. Easy win. Tack så jättemycket EA för att ni ville vara med och sponsra dagens video. Uppskattas jättemycket.